När det gäller påläggning av paraffin så är det exakt samma moment man gör om man så lägger på en mättning rengöringsparaffin, en XC-paraffin utan fluor, en lågfluor eller en högfluor. Och det går till på det här viset. På förpackningen så kan ni se att det står 125 grader och då ska man ju försöka hålla ganska nära den temperaturen då. Har man ett digitalt vallajärn så går det att ställa in då på exakt den temperaturen. Har man ett vallajärn utan ej digitalt så ser man ju markerat 130, 140, 150 att man lägger ungefär där. Man kan också se tydligt när man lägger på paraffinet om det är för mycket värme. Då fräser det så kraftigt. Det ska det inte göra. Och är det för kallt så får man helt enkelt ut paraffinet. Så här går det till då. Är en klassisk skida så vallar man ju glidzonen fram och glidzonen bak. På en skateskida så kör ni ju hela skidan. Ni lägger paraffinet mot järnet och låter det droppa ut så det blir en liten rand av paraffin på det viset. Sen lägger ni järnet mot skidan och håller det i rörelse hela tiden. Och man ser när det har liksom flyttat ut paraffinet över hela glidzonen, någonting sånt där. Så är det klart. Viktigt är att man inte stannar upp på ett och samma ställe och glömmer av sig utan att man håller järnet i rörelse hela tiden. Svårare än så här är det inte.